Hardwares videorapportering från CES presenteras av LG och Huawei. Länge har wallpaper TVs och TV-apparater du trycker upp på väggen som ett litet flymärke varit det hetaste på marknaden. Nu kommer nästa generation. Nu handlar det om upprullningsbara TV-apparater. Jag har här bakom mig LG OLED TV-R. Det är som sagt var en TV du rullar upp från TV-bänken. TV-bänken i sin tur, det är en aluminiumpjäs, borstad aluminium som har ett 100 watt Dolby Atmos-system integrerat. En ganska stilig skapelse. En enkel knapptryckning så skjuts den här 65-tums 4K OLED-TVn upp ur TV-bänken. Och, ja, det ser riktigt häftigt ut och jag är förvånad över hur faktiskt stabil den här tunna TVn ser ut när den har skjutits upp här ur TV-bänken. LG menar att du ska kunna skjuta den upp och ner 50 000 gånger och det här görs ju möjligt av den här OLED-tekniken som är organisk, att du kan rulla panelerna och böja dem. Och väldigt häftigt att se hur man kunnat nyttja det här i OLED TV-R. Den här TVn är alltså, den är väldigt unik. Den kommer kanske bara att säljas i USA, det är oklart om den kommer till Sverige. Vi har ingen som helst prislapp på den, ni kan räkna med att den kommer bli jäkligt dyr. Och helt ärligt så vet jag inte riktigt när man faktiskt skulle ha någon jättenytta av det här. Ja, visst, har du småbarn och sånt så kan det vara smidigt att dra ner den när du inte använder den så att ingen kommer att stöta till den. Men i övrigt så är det en 65-tummare, du kan sätta den kanske som en rumsavdelare eller bara ha en häftig tv-installation som nog inte många kan kontra. Prislappen, ingen aning, men den lär inte bli billig om du överhuvudtaget kunde komma få tag på den i Sverige. Men LG OLED TV är den första upprullningsbara OLED-TVn och det är väl gott nog.